God morgon. Alltså jag är så täppt i näsan och så har jag lite ont i halsen också. Ska jag bli sjuk igen? Jag vill verkligen inte det. Jag tror Selma är trött idag för hon har, alltså min kamera, kolla. Den är så fuckad. Fokusera på Selma, snälla. Nej, det går inte. Men hon har gått och lagt sig igen. Nu är så trött. Vad bra det går. Alltså min kamera är ju sönder. Det funkar inte lika bra som den gjorde för stabilisatorn är ju helt paj. Autofokuset är ganska dåligt. Och sen så är det ett konstigt ljud som hörs ibland. Så det är ganska mycket fel på kameran. Tyvärr. Men jag har tappat den så sjukt många gånger så det är inte så konstigt egentligen. Alltså jag har ju aldrig läppstift för att jag tycker inte om känslan. Men nu testar jag. Alltså det. Det här blir inte bra. Okej, jag känner mest att det här är inte min färg. Alltså mina läppar. Alltså jag vet inte, de ser typ inte bra ut med läppstift på. What the fuck? Jag hade faktiskt ett möte nu med, kommer inte på vad det heter. Nej, men hon som har hand om vårt program och allt sånt här. Om hur jag ska göra med allting. Jag trodde inte att man skulle kunna bara så här, ja men du har gjort färdigt det här och du kan pausa ett år och få komma tillbaks liksom. Jag trodde faktiskt inte att det skulle vara så enkelt. Men jo. Det gick jättebra. Alltså det är så himla skönt. Alltså när det är så här rätt människor som jobbar med det de gör. Alltså hon är verkligen jätteförstående och alltså så här verkligen vill hjälpa en och faktiskt vill att man ska kunna lyckas. För att så känner jag att alla kanske inte är som kanske är lärare och så här. Jag känner att det var mer så när man liksom, ja men kanske gick i grundskolan. Att det kändes mer som att alla ville att man skulle misslyckas istället för att försöka hjälpa en. Alltså jag känner ju själv att det hade varit lättare för mig om jag bara hade kunnat ta en paus. Få koll på mitt liv liksom. Och ja, kunna börja med medicineringen när nu det kommer hända. Det tar lite tid, om det skulle ta tid att hitta rätt dos och med, alltså, ja. Det finns ju olika märken på medicin, alltså vad som funkar för mig. Komma igång med det. Också liksom mer kunna jobba på mig själv, vad och hur jag ska hantera allting. Det känns bara som att det här, alltså, när jag började plugga, det var absolut inte rätt tid i mitt liv. Och jag hade hoppats på att det var det, liksom, att jag såg ju ändå på det som att ja, men det här kommer lösa sig. Men det har inte gjort det. Ja, vi gick igenom för att jag har ju ändå fått ihop, vad var det, 50 yrkeshögskolepoäng. Jag kommer ju få hoppa in nästa år då, i nästa klass. Och då kommer jag hoppa in typ 10 veckor in och påbörja den kursen som vi påbörjar nu. Så det som jag redan har gjort och i så fall då blivit godkänd på, det kan jag tillgodoräkna. Så att jag behöver liksom inte göra om någonting. Och sen så var det som jag sa också att jag, alltså jag har ju haft så fullt upp med att försöka få alla skoluppgifter gjorda och sånt här. Så jag har ju liksom inte, alltså jag har ju inte haft tid, jag har inte ens påbörjat mitt portfolio. Och egentligen så borde jag redan ha så här kontaktat företag för att komma ut på LIA och sånt där. Vilket jag inte ens, alltså jag har inte ens kunnat tänka på det för att jag har haft så fullt upp med allt annat och alltså jag, det är mest LIA:n jag har så här känt ångest över också för att då ska jag ut vara fulltid på ett arbete och det är liksom så här, jag hade inte klarat av det just nu för att jag, alltså jag är utmattad. Jag
Alltså jag klarar inte ens av att åka till skolan 2 dagar i veckan. Hur ska jag klara av att vara på en arbetsplats 5 dagar i veckan? Jag måste ju först börja må bra och börja orka göra saker igen innan jag kan direkt på det. För då, jag känner liksom mig själv. Jag vet att då faller jag bara tillbaka igen och så blir det ännu värre än vad det var från början. Och som sagt, jag tror inte ens jag hade fått en nya plats för att jag har inte varit i kontakt med någon. Jag har inte sökt något. Jag vet inte ens vad jag... Alltså, det har inte, jag har inte ens kunnat tänka... Alltså, det är så här, det har varit en tanke som har varit bakom mitt huvud. Gett mig jättemycket ångest. Jag har mått jättedåligt över det. Men det är inte så att jag har liksom inte haft tiden till att kunna ta tag i det. För att jag har haft så fullt upp med att försöka göra alla skoluppgifter. Men det, ja, alltså det har bara varit så här. Det har inte varit rätt tid för mig att börja studera helt enkelt. Jag har inte haft bra förutsättningar. Jag har inte haft någon bra grund att stå på. Och då är det ganska självklart att det går käpprätt åt helvete. Men jag är så himla glad att det faktiskt var så pass enkelt att jag får lov att ta ett uppehåll. Och får lov att påbörja. Och faktiskt kan göra färdigt detta, för att det är ju någonting jag vill göra. Det är bara att just nu så funkar det inte. Alltså jag tror faktiskt att det här beslutet är jättebra. Och jag tror att det är mycket bättre för mig att göra så. För att alltså nu direkt efter det här mötet och hon berättade att man kunde göra så. Alltså tyngden på mina axlar som försvann. Alltså det går inte att förklara. Alltså jag har mått så dåligt. Som jag har sagt innan. Alltså jag har haft ångest hela mitt liv. Alltså så här, jag är en väldigt ångestfylld person. Jag tänker väldigt mycket, övertänker väldigt mycket. Har alltid gjort. Det är bara sån jag är. Men alltså ångesten jag har haft sedan jag började plugga. Alltså det. Har aldrig varit med om den mängden av ångest innan. Alltså det har varit konstant. Alltså, jag har knappt sovit och hjärnan har gått på full spin hela tiden, mer än vanligt. Alltså jag har ju liksom ADHD så det går alltid på full spin, men det har varit mycket värre än vanligt. Jag har varit så stressad över allting och hela tiden så har det hela tiden så här gnagit på mig liksom i mina tankar, bara åh, det är Lia snart, du har inte gjort portfolio, du måste göra portfolio, du måste göra detta och den här skoluppgiften och det här måste du göra och få det här gjort och alltså jag har mått så dåligt. Alltså jag har haft en klump i magen konstant. Jag har haft ont i kroppen av så mycket ångest jag har haft. Det enda som betyder någonting i ens liv, det är att man gör sitt liv bra för sig själv. Skit i alla andra. Gör livet bra för dig själv. Gör det som gör dig glad. Och alltså det är det enda som betyder någonting. Helt ärligt. Jag försöker intala mig det. Intala mig själv det. Varenda dag. Lättare sagt än gjort. Men alltså det är verkligen så. Vad någon annans åsikt om vad du gör eller väljer att göra i livet, det spelar ingen roll. För det är du som ska leva ditt liv. Och det är du som ska må bra. Och det är du som ska ha kul i ditt liv. Och vad andra tycker, det spelar ingen roll. Det kommer bara få dig att må mycket, mycket sämre än vad du redan gör. Att försöka leva ett liv som någon annan tycker att du ska leva det. Det kommer tillbaka och biter en i röven. Det gör verkligen det. Nu känner jag också att jag har tid att lära mig mer. För att en sak som jag tyckte var bra med den här studietiden, det är att jag har... Alltså jag har lärt mig så här, jag har lärt mig vad jag ska leta efter. Jag har ändå lärt mig mycket. Och jag vet vad jag ska söka efter för information för att kunna lära mig det jag vill. Jag känner också nu att jag kan skapa mig mer förkunskap i de olika programmen som ska användas. Jag känner att jag mer har förkunskap i hur jag ska, alltså, typ bygga upp ett portfolio och lite hur jag ska tänka inför Lia och sånt här. Det är en sak jag också har så här, känt jättemycket ångest över inför Lia. För jag vill inte komma ut på Lia och göra dåligt ifrån mig.
För att det är liksom där man knyter kontakterna. Det är där man får en bra referens. Det är där man kanske eventuellt kommer få en anställning sen när man är färdig med utbildningen. Och då vill inte jag komma dit och göra ett dåligt jobb. Jag vill inte komma dit och inte kunna orka visa min fulla potential. Jag vill liksom inte komma dit och göra ett halvdant arbete och inte visa vad jag kan. Det är alltså absolut inte. Och jag känner verkligen inte att jag hade inte gjort bra ifrån mig på LIA plats om liksom 4 månader eller vad det är. Och då är det liksom, då skjuter man sig själv i foten, för då är det liksom, då spenderar du 10 veckor där och de har typ ingenting bra att säga om dig. Du har senare inga referenser. Alltså så här, det blir bara en ung cirkel. Det är bättre att komma dit där och bara kunna göra sitt bästa och visa vad man kan. Så att man bygger en bättre grund där till senare. För fallerar det där så är det ju jättemycket svårare senare. När man sen ska leta efter jobb och så. För att då har man ju verkligen ingenting att visa på att man faktiskt är duktig på någonting. Och jag hoppas verkligen att nu när jag har ett år på mig, att jag under det året hinner liksom få påbörja medicineringen, hitta rätt dos, liksom komma in i det och få rätt på det, och genom det också liksom kunna hantera mitt liv bättre, så att jag slipper att liksom hamna i den situationen där jag är nu, där jag liksom är utmattad och utbränd. Och så tänker jag också att det kommande året också får gå åt till att jag ska försöka utveckla mitt företag. Jag har ju faktiskt ett företag, det känns så sjukt. Jag bara, jag har ett företag. Det, what? Liksom. Men liksom så här, jag har många idéer. Men jag är lite, alltså så här, jag är rädd för att göra saker. I morse så var jag alltså så trött. Och det var så kallt. Jag ville bara ligga kvar i sängen. Så jag, för annars hade jag ju tänkt att jag skulle ut och gå på morgonen. Precis som jag gjorde igår. Men alltså jag orkar inte. Jag vaknade i alla fall. Och liksom gick upp i övrigt. Men jag orkade inte gå ut och gå. För att, alltså mest för att det var så fucking kallt. Alltså det är så kallt utomhus. Här är en trött Siri. Ja, varför ligger där en bit lökskal där? Jag ser att du vill bli klappad. Hej. Hej. Lite så här miso pasta också. Det är så himla gott till sojabönorna. Jag tycker faktiskt att nudlarna blir som allra godast om man bara så här låter dem ligga liksom i varmt vatten. Så jag gör alltid vatten i tekokan, häller på och sen så låter jag bara nudlarna ligga så här i någon minut. Och sen så är det bara att blanda ihop allting och äta. Jag har äntligen fått brev från min vårdcentral. Jag har en tid imorgon. Ska jag dit imorgon ta prov. Sen har jag också fått en telefontid. Som jag antar att ja, det var någon läkare som ska ringa mig då. Ska du väl den berätta för mig vad det är för fel på mina prover. Men ja, skönt att få det gjort i alla fall. Alltså jag är bara så här lite orolig att det typ inte har försvunnit. För att jag har ju fortfarande så här jättemycket hosta och så. Men ja, jag vet inte. Vi får se. Jag kan inte förutspå det nu. Jag kom ju på nu att igår så köpte vi ju de här listorna till nätverkskabeln. Jag behöver ju sätta upp den på väggen. Så jag tänker att det ska ta och göra nu. Det är lite
lite tidskrävande är det, för att jag, jag är så kort så jag når inte riktigt upp, så jag måste klättra och ha mig här. De här kommer ju inte räcka hela vägen. Alltså jag vet inte helt hur vi, jag tror inte vi tänkte. För detta är den sista nu. Men jag behöver ju hela vägen här också. Men Sebbe skrev att han kunde köpa en annan dag. Men den värsta delen av sladden här ju, har ju kommit upp. Så det är skönt. Alltså det är så mysigt med granen. Jag har velat ha en gran i flera år. Det blir så mycket juligare. Tänk sen här. Den 25 ska vi fira jul här. Julgranen. Här kommer vi sitta och spela julklappsspelet. Massa julmat. Det kommer vara så juligt. Jag fastnade här i stolen för Selma kom och la sig i mitt knä. Och somnade där. Så jag har fått sitta här och bara... Ja. Hej! Hallå! Hej min bilis! Okej. Vad gott du luktar. Tur. Känns det bättre idag? Mm. Ja. Pausen. Det är skönt va? Jag vill med att säga att han kommer. Ser du att jag filmar dig? Ja, men tror du inte jag ser kameran när jag kommer in genom dörren? Mm. Va? Kan vi öppna nu då? Ja, det där är min. Nej, jo. Ta min kuss. Snack. Snack här. Chewy bar with burst of flavor. Den är helt deformerad ut. Åh, fick du mjölkchoklad? Fan vad orättvist. Vad är det för? Mm. Ska vi byta? Vill du hellre ha det? Jag vet inte. Vad är det för? En sån... Vad smakar? Typ kola. Jordbruk ska jag tro den är röd. Men det smakar. Var den god? Nej, jag håller på att det är choklad. Du är inte frisk. Det är jättebra. En sak som jag gör med palmen och mina två kalateor, det är att jag brukar sätta in dem i duschen. Nu var de ganska blöta så jag sköljde inte av dem, men annars spolade jag av dem så att jorden blev blöt. Och sen så kör jag varmt vatten som får spola, inte på växterna men på väggen så att det liksom blir varmt inne i duschen och fuktigt. Och sen så får de stå där inne för att det är så kalateorna i alla fall tycker om att bo.
det är så de växer ute i naturen i fuktigt klimat. Så jag brukar försöka göra så under vintern för att de trivs inte så bra på vintern. Min ena Calathea, alltså jag tror att den dör varenda år. Men sen så återhämtar den sig på våren igen. Men jag försöker göra så här så att de ska trivas lite bättre. How well do we really know our parents? Take my father. I've always considered him an open book. A man given to misguided schemes and... Jag glömde säga hej då till er igår kväll, så jag gör det nu. Ni får det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hej då.